Var det dags för presskonferens. Matchen mellan Sigtuna Basket och Helsingborg Basket har precis slutat. Och Helsingborg avgick med segern med 90-80. Och våra gäster har bråttom till bussen. Ska upp till Uppsala och fortsätta spela. Så vi börjar att ställa frågor till coach Fastberg. Varför vann Helsingborg matchen idag? Jag tyckte att vi hade ett ryck där i andra perioden som vi fick ett litet ryck på dem, och det lyckades vi förvalta, även om vi satte lite skott efter där, det blev ganska stort, men sen kommer då Sigtuna tillbaks i andra halvlek på samma sätt, men vi lyckades stå emot där när de är i sitt momentum. Ja, när jag tittar på siffrorna så fick ni den 11 poängs. Ni vann ett andra period med 11 poäng. Och de andra tre perioderna var helt jämna i stort sett. Då. Mm. Så det är ju som du säger, att det där grundlade segern. Du sa, eller jag sa så här i presentationen idag, att ni har haft en helvetisk säsong. Det har ni själva skrivit på er hemsida. Det har gått dåligt, men ni verkar ha fått ordning på saker, för att det ser ut som ni har spelat bra. Ni har ett bra lag som är stort. Ni är ganska snabba. Ni har bra fördelning på spelartyper. Serien har ändå varit helvetisk för er. Tycker ni att ni har fått ordning på det, eller har det gått så här hela tiden? Nej, jag tycker vi har fått ordning på det, men sista matchen innan jul när vi mötte Malbas, det var någonstans där det vände, och då hade vi en bra period där efter jul, och vi vann 5 av 7 matcher där i en period där. Men sen på slutet här nu så tappar vi några jämna matcher som kunde gått åt båda hållen. Så att, men en jobbig inledning som förstörde hela säsongen. Mm. Och vad tror ni nu då, så här långt? Ni har spelat 2 matcher och vunnit båda matcherna i kvalet. Ja. Imorgon ska ni möta Uppsala. Ja. Och vad tycker ni så här långt? Ni har ju inte sett Uppsala spela, va? Jo, jag såg faktiskt när ni mötte dem i onsdags förra veckan. Okej. Okay. Ja. Okay. Så nej, jag tycker redan på förhand så, och när man pratar med kollegor och sånt, så känner jag att det är en jämn serie, jämn grupp, och det tror inbördesmöte kommer bli jätteviktigt. Mm. Mot Sigtuna är vi bara i halvtid nu, känner jag, så att det är ju ingen, det är bara en halvtid nu, så att det är mycket som kan hända här nu under denna veckan. Jag har Jonas Christensen bredvid. Stämmer. Vad tycker du som spelare, hur uppfattar du matchen idag? Nej, men jag tyckte vi följde vår gameplan, och det funkar bra. Det var ju som sagt, som coach sa, vi hade dryck, och sen hade Sigtuna sitt dryck, så att siffrorna som var i slutet som blev slutresultatet speglar kanske matchen mer realistiskt än att vi skulle ha ledningen med 20 poäng. Så att jag tyckte det var en bra fight från båda håll. Så att, men vi följde vår gameplan och vi mixade vårt spel, så att jag tyckte det var bra. Ja, vi får önska lycka till imorgon när ni möter Uppsala. Ska följa och se hur det går. Tack så mycket. Sigtuna Basket, coach Rašić och Peterson. Coach Rašić, what would have been needed today to win the game? Well, basically they won in almost every aspect of the game. Everything that we planned to play and how we planned to play, they executed the plan that's supposed to be ours. I'm looking here at the stats now. They had unbelievable 42 free throw shots, and they set like 29. So basically, like third of their points they score from a free throw line, and that means that we play disastrously in defense. And I also think that we is coach of Helsingborg and their player was saying they were executing their game plan exactly like they were talking about. I think it was totally opposite for us. We definitely did not execute the game plan. Everything that we were preparing for this game just fell apart at one point. And of course, there was a period when we were chasing like those 22 points minus, and like in every other game, you know, like when you're chasing, there comes the, you know, time where you just get exhausted and you cannot, like, win it in your advantage, so. But mostly I think that, you know how they say, players win the game, coaches lose them, and that's why we stand here in front of the cameras today, you know, like, it's mainly our fault, I would say.
I had a little impression in some offensive situations, size had a matter or was a problem for the Sigtuna team. Of course, a couple of forced shots because of the size of the defensive players. Of course, people have to understand that, you know, Sigtuna basket, this is for 99% of our players first time ever that they're playing playoffs on a senior level. And I think that we are one of the youngest and definitely by far shortest team in the league. We are like 186 average. So when we meet a team like Helsingborg, they have a size and can use it, you know, of course that we're going to have the problem if we don't play discipline. And today we lack that discipline, you know, so that was the result. Assistant coach Neal Peterson, one final question because we are in a little hurry. Three games are played, three more to play. Give me a little idea about the rest of the games now. How is it going to end? Well, I'll start in English and switch to Swedish at the end just to improve my mother back home in the U.S., but to impress her. But no, I mean, every game's a must game. Uppsala's coming in here on Wednesday, and they beat us by, you know, 15-something points back in Uppsala, and they're coming to our house on Wednesday, and Helsingborg should feel good. Jag menar att vi var obesegrade hittills, och Helsingborg har vunnit mot oss idag och bröt sviten. Jag tänker bara på Uppsala-matchen. Visst, idag, om jag kan bara kommentera 10 sekunder på Helsingborg, de visade rutin idag. De har spelat väldigt bra matcher, till exempel mot och sen av de bästa lagen i basketettan. Så jag menar, vi visste att de hade rutin. Jag tror till och med Jonas har rutin i basketligan sen tidigare. Mm. Jag menar, det är en match i taget. Det är liksom vinn eller försvinn. Vi måste fokusera på Uppsala. Sen har vi nästa helg en väldigt tuff helg i Helsingborg hos dem. Och sen går från Göteborg nästa söndag hos dem. Så jag menar, nu ska vi se. Tillhör vi basketettan eller inte? Fortsättning följer. Ja, det var nog visst sagt. Det måste vi visa nu om vi tillhör basketettan. Det är riktigt. Vi vill tacka deltagarna för den här intervjun. Och de som tittar på det här programmet eller den här strippen nu, så på onsdag, alltså den 24 klockan 19.15, så spelar alltså Uppsala mot Sigtuna här i Valstahallen, och det blir en väldigt viktig och avgörande match naturligtvis. Tack så mycket. All right, just before we finish, I would like to take this opportunity to thank the coach and the players of Helsingborg for yet another amazing game. And you know, like, although we lost the game, you know, we still didn't lose the war, so you know, like, they can expect much better Sigtuna when we come down there to play. But all congratulations to coach and the players for an amazing game. Tack ska ni ha allihopa, och som sagt lycka till Helsingborg nu i Uppsala. Tack.